Varje år får cirka 30 000 svenskar stroke. En sjukdom som påverkar såväl den som insjuknat som det närstående. Den här produktionen handlar om stroke och vikten av varaktig rehabilitering. Hej, Magnus von Arvin, medicinkliniken Danderyds sjukhus. Jag är docent och överläkare här och ansvarar för strokeverksamhet. Stroke är ett samlingsnamn för hjärninfarkt och hjärnblödningar. Och det drabbar i Sveriges land 30 000 människor varje år. Det som sker när man får en stroke är att det är en cirkulationsstörning till hjärnan. Det kan antingen vara en propp som stoppar blodflödet eller en blödning som gör att blodet inte kommer fram dit till nervcellerna i hjärnan. Ett strokesymptom kan vara snabbt övergående. Då kallar vi det för TIA. TIA är en förkortning för transitorisk ischemisk attack. TIA ser vi ofta som ett varningssymptom för att kunna få en stroke. Det är orsaken till att vi ser det så allvarligt och att man vill ta hand om det tidigt för att kunna hindra att det blir en stroke. De vanligaste symptomen som man får vid stroke eller TIA är förlamningssymptom, synbortfall, talsvårigheter. När det händer så är det bråttom. Det är jättebråttom. Varje ögonblick så försvinner nervceller. Och det gäller att rädda så stor del av hjärnan som möjligt. Så att så fort som möjligt. Det gäller inte att ringa till husläkaren eller någon och diskutera frågan först. Utan så fort de här symptomen är uppenbara ska man direkt komma till sjukhus. Och då ska man komma till akutmottagningen. Det är rätt adress och det gäller i hela vårt land. Jag heter Peter Wetterljung och jag fick min stroke i form av en hjärnblödning september 2005. Under första perioden så trodde jag att det här är bara något tillfälligt. Jag hade ingen självinsikt. Jag skulle säga låg, men det var ingen snarare. Så att jag trodde att det är en tidsfråga, sen är allt normalt igen. Hej, mitt namn är Jenny Röding och arbetar som lektor på sjukgymnastutbildningen vid Luleå Tekniska Universitet. Att återvinna funktioner kan ta väldigt olika lång tid. Det är alltså väldigt individuellt och ser väldigt olika ut för olika personer. Det kan ta allt från några dagar till år. Jag tycker det är väldigt viktigt att man ser rehabiliteringen som en möjlighet. Träningen är en möjlighet, det är en väg till ett förbättrat liv. Det är en chans att återfå funktion, det är en chans att förbättra livskvaliteten. Om man har fått ett stroke, då är man i en riskgrupp för att också kunna få ett stroke igen. Det gäller att ta bort de orsaker som man har som har gett upphov till stroket. De vanligaste orsakerna är högt blodtryck. Sen är det så att andra faktorer spelar roll, till exempel hjärtat. Hjärtflimmer är ganska vanligt. Ungefär en tredjedel av våra strokepatienter har flimmer på hjärtat. Blodfetter är en annan faktor. Rökning och livsstil är jätteviktiga. Det jag tycker är jätteviktigt och det vi alla kan göra konkret som har drabbats av en stroke, det är att man ser om sina kostvanor, att man slutar röka och framförallt att man börjar träna eller fortsätter träna om man redan håller på med det. Det handlar alltså om kontinuitet, att göra det varje dag och fortsätta göra det även när man känner att man faktiskt har uppnått en ganska bra funktion. Därför att vi vill bibehålla och också slutligen förbättra. När det gäller träningen så finns det liksom ingen tidsstopp, det är inget stopp, utan det här är ett livsåtagande. Det är någonting du måste göra varje dag för att fortsätta må bra, för att behålla dina funktioner och faktiskt också att förhindra att en ny stroke ska uppkomma. Ja, först var det den akuta rehabiliteringen. Jag satt ju i rullstol och fick kämpa mig till att kunna gå med rullator, sen gå med rullator och sedan kämpa mig till att kunna gå med käpp för att så småningom kunna gå utan hjälpmedel. Det har nog tagit 3-4 år innan jag kommit tillbaka så pass att jag har kunnat gå själv och klara mig själv på ett bra sätt. Konsekvensen blir ju att det är viktigt att träna regelbundet och att även mentalt ha en strategi för livet. Det drabbar nu inte bara en person som får sitt stroke, utan det här drabbar en hel familj eller alla som runt omkring, närstående. Och det påverkar samhället. Det är en oerhört kostbar situation för samhället.
Men det är ett svårt lidande många gånger för en familj. Och många gånger tänker man inte på vilken omfattning ett stroke får. Jag tror att ni som anhöriga har en väldigt, väldigt, väldigt viktig funktion här. Det behövs mycket stöd, det behövs peppning, det behövs uppmuntran och ibland också tröst. Allt för att personen som har haft sin stroke ska orka kämpa och vilja kämpa. Och att han också ser möjligheterna med träning, med aktivitet för att få ett rikare liv. Jag tycker att alla patienter som har haft stroke ska ägna en timme om dagen åt sin hälsa. Daglig promenad eller liknande. Det är nummer ett. För att på ett tidigt stadie se tecken på en stroke eller TIA kan du följa FAST-metoden. F, face, ansikte. Visa tänderna, gör ett leende. Är det snett? Ring 112. Arm. Håll fram armarna 10 sekunder. Faller en ner. Ring 112. Kan vara stroke. Viktigt. Speech. Språk. Säg en alldaglig mening. Säg det är vackert väder idag. Om det inte är sluddigt eller fel. Ring 112. Det kan vara stroke. T. Time. Det är bråttom. Försitt inte tiden. Direkt till sjukhus. Jag heter Kjell Holm och är verksamhetschef för Stroke Riksförbundet. Vi har flera olika mål för vår verksamhet. Och det första målet är ju att skapa opinion och påverka samhällsutvecklingen så att de som har haft stroke och deras närstående får bättre levnadsvillkor. Det andra målet är att jobba förebyggande. Och det gör vi genom att sprida information om riskfaktorer och också naturligtvis friskfaktorer. Det tredje målet det är att man ska få god vård, omsorg och rehabilitering. Och det har vi skapat på det sättet att vi har gjort en strokekompetensutbildning som vänder sig till personal inom hela vårdkedjan. Från akutvård till socialtjänstens insatser. Det fjärde målet det är våra 69 föreningar. Det arbete som utförs där. Där kan de som haft stroke och deras närstående få stöd, gemenskap och stimulans i olika former, i aktivitetsformer. Det femte målet är att sprida kunskap om stroke. Det sjätte och sista målet är att stödja forskning. Jag vill uppmana alla som haft stroke eller som är närstående att ta kontakt med sin lokalförening och bli medlemmar i Stroke Riksförbundet. Ju fler vi är, ju mer kan vi påverka samhällsutvecklingen. Många som har drabbats av en stroke är rädda för att träna. All forskning idag pekar på vikten av fysisk aktivitet. Det finns ingenting viktigare för att förhindra en stroke och det finns ingenting bättre heller för att förbättra och bibehålla de funktioner som du har återfått. Träna!